går vi över till Gustav Jönsson, Socialdemokraterna, som också har en fråga. Varsågod. Ja, det har gjorts en upphandling av vård- och omsorgsboenden för kommunen och jag tänkte höra lite grann om resultatet av den upphandlingen. Lämnar över ordet till Maria Bertilsson. Varsågod. Resultatet av upphandlingen är ju att alla de fem privata aktörer som finns i kommunen la ju anbud och alla fick avtal med oss och enligt en rangordning beroende. Vi hade ju ställt lite ganska skarpa, högre skallkrav den här gången och därför valde vi ju då att gå på pris. Och då blev rangordningen lite olika beroende på om det var somatik, demens eller korttidsboende. Och då kan jag säga att på särskilt boende somatik så kom Frösunda på första plats, Aleris, Balders alltså på andra, Vändelsegården på tredje och sist Attendo. Vad det gäller särskilt boende demens så var det ju fem aktörer som lade anbud, för Lovisagården har ju ett boende för personer med demenssjukdom. Och Lovisagården kom då som rangordning 1. Frösunda, alltså Hanveden här, på 2. Attendo på 3. Baldersro på plats 4 och Vändelsegården på plats 5. Och vad det gäller korttidsboende så var det bara en aktör som la anbud på det och det var Balders Ro. Alltså är de etta kan man säga. Det innebär ju då att man får inte frångå bara i speciella skäl får man frångå denna rangordning. Självklart så är det som så att har vi lediga platser på våra egna kommunala boenden så går de först. Och sen ska vi följa den här rangordningen. Det betyder alltså att vi hade vid årsskiftet en väldigt liten kö och vi har då fyllt på de olika tomma platser och har väl cirka kanske 20 personer på här på Frösunda Hanveden och det kommer dröja innan det kanske blir aktuellt om vi tittar på somatiska platser för en plats i Tungelsta. Och eftersom vi har ju inte valfrihet på särskilt boende här i kommunen då måste vi följa den här rangordningen. Även om personer har önskemål och kanske hamna i en annan del som kommun. Så om man hör så stämmer det, ja, att vi det är nog ganska tomt i Tungelsta. Men det står ju fritt för andra kommuner också att göra upphandlingar och köpa platser. I övrigt så har vi ju, det här avtalen har ju bara haft i 2 månader. Eva berättade ju något alldeles nyss som är väldigt tråkigt, men vi agerar fort och snabbt och bromsar. Till skillnad från de förra upphandlingarna så har vi ju inte heller olika prisnivåer. Vi hade ju olika nivåer på grund av omvårdnad och så. Vi har lagt alla platser, eller alla dygn ska kosta lika mycket. Och i övrigt ställde vi ju en del skärpta krav. Just nu ska vi också sitta ner och där vi har placerat och se om vi fått in genomförandeplaner i tid. Annars så kommer vi sänka talen lite mindre. För det står i avtalet att det kommer levereras det en till tid så sänks priset. Har man avvikelser som man inte... Ska man göra en handlingsplan och skicka till oss kommer vi att inspektera det igen och detta inte gjort så får de betala pengar till oss. Alltså vi har skärpt det här väldigt mycket för att ställa höga krav. Och sen har vi lagt in samma krav på Lexada, att de ska skicka sina Lexader till oss, precis som för LOVA-entreprenörerna. Vi har skrivit om kravmärkt yrkesroll och att de ska jobba åt svensk standard. Så vi har krävt ganska mycket mer, men det kräver ju också mycket från oss på förvaltningen att vi också följer upp. Och det ska vi också göra en tydligare plan för hur vi ska göra detta under året.
Var det svar på din fråga, Gustav? Ja, några kompletteringar. Kan man säga någonting om hur prisnivån är här nu generellt på den här nya upphandlingen jämfört med den tidigare som ju var helt annan konstruktion, men har man någon uppfattning om hur det här kommer att slå på priserna? Den andra kompletteringen är hur många platser har man anmält ifrån respektive? Kommer man erfarenhetsmässigt att fylla på i huvudsak hos Prio 1 eller kommer det att fördelas över flera stycken? Man tittar på rent erfarenheten ifrån de tidigare upphandlingarna. Om jag kan svara på den, jag svarar på den sista frågan först och så får Kurt ta den första frågan. Det är ju så att de som bor på Vändelsegården eller Baldersro och Lovisagården som vi redan har placerat, de flyttar vi inte runt på för att de är på fel rangordning. Absolut inte. Utan då blir det ju så att när vi har nytt behov och vi inte har egna platser i våra kommunala boenden så ska vi kontakta rangordning 1 först. Och då blir det ju så att om vi tittar på somatiska platser, då kontaktar vi ju Frösunda först. Och när det gäller demens så kontaktar vi ju självklart Lovisagården först. Så vet vi att där har vi ju redan fyllt väldigt mycket, så då blir det nästa steg som vi måste kontakta. Som det ser ut just nu. Men det är alltid, man kontaktar alltid den först. Men om jag fyller på det, om man då räknar, kommer man erfarenhetsmässigt nu att under en tid framöver att fylla på Frösunda så att de fyller 54 platser här, eller kommer de att fylla bara vid 20-talet och sen säga nej därför att de har fyllt på annat sätt? Så kan det ske. Förhoppningsvis för deras egen skull hoppas jag att eftersom läget ser ut för oss att för deras skull så borde de sälja platser till andra. Och då, om de fyller på med andra då, ja, då får vi gå på nästa rangordning. Men som sagt, våra egna är fri. Prisbilden är så här då, att om man jämför då som vi betalade sista november förra året och det vi betalade nu 1 januari med de placeringar som vi hade då, så skiljer det 2,8% högre pris. Hur mycket? 2,8. Och det kan man säga att det är en rätt normal ökning också om man tittar på om HPI-indexet och så vidare. Sen kan det enskilda placeringar kan vara både 10% och 20% dyrare och några billigare. Men i genomsnitt 2,8%. Gustav, varsågod. Vid upphandlingen, då tog man bara hänsyn till vårdpriserna. Man tog inte hänsyn till vad man tar i hyra för lägenheterna? Frågetecken. Nej, det är ingen fråga som vi ställer och de hade nog inte svar på den heller då. Men det gjorde vi inte. Man kan ju se att det skiljer mer i kostnader per plats på hyresidan än på bordsidan.